Ja, det första barnhemmet jag var på, det var ett barnhem som hette Nyboda. Det ligger ute bredvid Södertäljevägen. Och dit kom jag bara för att det hade gått dåligt i skolan med mera. Så var det lite trassel hemma. Och sen var jag en tid där. Sen kom jag till ett annat barnhem som heter Johannelund ute i Ulvsunda. Och där fick jag vara 1 år. Och sen från Johannelund så fick jag komma till ett annat barnhem som heter Örbyhemmet, ligger ute i Örby. Där var jag 4 år. Sen var jag så kallad utpermitterad på en bondgård i Bohuslän. Men man fick ingen chans att visa att man kunde sköta sig. Utan det var ju bara att sparka arslet om man säger och sen direkt på bondgården. Och så var jag där, var väl några månader. Sen så fick jag åka till ett annat barnhem ute i Vällingby som heter Nälstahemmet. De kallar barnavårdsnämnden hade ordnat upp. Köpt en lägenhet där ute de hade. Och så fick jag en liten chans då att komma hem då, men den chansen var inte så länge, utan sen fick jag komma till Eoshäll, ett skolhem, det ligger i Hägersten. Och sen fick jag komma till, från Eoshäll så kom jag till en bondgård och där var jag 3 månader. Sen kom jag ut till Skrubba, till Drevviken, och där var jag också i 3 månader. Ja, det var ju en massa bilstölder och sånt där, och sen var jag ju dömd och sen var jag i ungdomsskola. Då kom jag upp till Gräser och Uddevalla. Där var jag i cirka 2 år. Och där man fick inte några fina chanser att visa heller där att man kunde skötas, utan det var bara utpermittering alltså. Skötte man inte det så var man återintagen och sånt där. Och det var en massa rymningar och sånt där, och så till slut så hamnade jag på Lövsta, till Vagnhärad. Och där fick man inte heller någon chans att visa att man kunde sköta sig, utan det var ju rymningar och sånt där. Och sen 1964 då var jag dömd till ungdomsfängelse. Och det jag inte kunde när jag kom till ungdomsfängelse, utan det fick jag lära mig där alltså. Det är, om man säger, både ungdomsskola och UF, det kan man säga, det är yrkesskola för tjuvar om man säger. Man läser allting där man inte kan. Utan det är totalt fel med det där, utan jag anser det att man ska komma in på kåken direkt, och då får man i alla fall en annan inställning utav livet. Jag i alla fall, vet i alla fall vad jag pratar om, i och med att jag har varit omhändertagen i cirka 10 år för samhällsvård på olika anstalter och sånt där. Och så var det lite trassel på just på UF när jag var där, utan så det var en liten bravad där, så jag vart omdömd till 1 års fängelse. Då hamnade jag uppe här utanför Stockholm på ett fängelse. Och där satt jag 1 år och gjorde 9 månader rättare sagt gjorde jag där, och sen vart jag... Det här är Tompa. Jag träffade honom i påskas, dagen efter han muckade från Norrtälje fångvårdsanstalt. Men han var inte ute länge. 1 månad senare fick jag reda på att han hade torskat igen. Han snodde en bil och fick 9 månader till. Och sen kom han ut och då ska man börja arbeta. Och jag har ingen yrkesutbildning eller någonting. Utan då skulle fångvården, de skulle hjälpa mig hon att arbeta. Och så skulle de ordna in mig på en yrkesskola. Ja, under tiden de ordnade plats på den där yrkesskolan, då skulle jag ha ett så kallat beredskapsarbete. På det där beredskapsarbetet då gick jag i cirka 2 månader utan att jag hörde någonting om den här yrkesskolan. Så det är inte undra på att man tappar sugen på sånt där. Och det gjorde jag med, och jag slutade på det där. Jag struntade totalt dit alltså. Så jag tänkte att jag skulle försöka ordna upp det här själv. Så jag gick ut på sjön där, och där lurade de också. De sa att den här båten jag gick på, den skulle gå i hela Östersjön. Men den skulle gå ner till Polen bland annat. Men när jag mönstrade på den här båten, då gick den bara i svenska farvatten här uppe. Upp till Sundsvall, Gävle bland annat.
Sen efter, ja, det var väl ungefär en månad, då la de upp båten på varv och då tappar man sugen totalt. Sen började jag blanda mig med modsen här. Men det är i alla fall något inte jag kommer att ångra i alla fall. För jag har aldrig haft så roligt som jag hade förra året. När jag var just bland annat bland modsen. Och där fick man ju kompisar. Där lärde man känna en person som heter Stoffe och Kenta sen bland annat. Sen kände man varenda person inne i stan nästan. Var så kallad populär. Oj! Du måste ge pengar till food. Du måste ha pengar. Har inte ni 25 öre bara? Här, stick. Ni har inte 25 öre. Pam, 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 pam. Epiknyckarbrallor hade de på sig. Tja, pundläffare. Har inte du några pengar? Du öppnar plånbok. Och får spaka cigarett. Cigarett. Har du sett min ner? Vad gör ni nu då? Ingenting? Jag väntar på att jag ska få några bitar. Några bitar? Vad ska vi dem till? Jag tror det. Ska du knapra? Nej, det ska se. Nej, lägg av med det för fan. Det börjar kröka istället. Jag har lagt av och tänt på. Ja, jag får en vecka har inte jag gjort det nu. Därför är det så konstiga då. Varför ni tycker att konstigt. Vet du vad det är som är fel? Det är ni som är konstiga. Det är ni som är konstiga. Eller hur? Varför ni tänder på alltså? Alltså ni blir överblåsta till slut. Jag har blivit skitbra de sista dagarna. Det är ju som en ny robot. För stå och hänga så här varenda jävla dag, det är inget kul. Gör det då? Om det står ju så här bara. Men jag vet inte hur jag ska stå. Men krökar då är det fart. Kom ihåg i somras. Då gick omkring och snackade man bara som en gammal kaktus. Som en gammal mescalinkaktus. Hey girl. Karne Stoffe. Ja, det var bara ett litet julskämt. Vad tittar du på då? Dra åt helvete med det.
Tänk om man hade en egen mugg. Hur fan skulle man göra? Nog fan skulle det se så här. Det skulle världens mysigaste. Sen på taket skulle det vara världens finaste brudar i guld. Tänk vad här. Och väggarna skulle inte se ut så här. Då skulle det vara stora akvarium med massa sköna fiskar i. Såna där kärringar med massa, ja du vet, som simmaracker. Såna skulle jag. Vi går ut och tvättar oss. Vi är bäst. Vi går ut och tvättar oss. Det är så jävla skit. Är du skitig då? Jag behöver bara klippa naglarna. Har de saxar här? Nej, det kunde man se fan på, men jag kan tvätta men Nu då. kommer de snart ut och säger så här får ni inte stå och vandalisera. Nej, de jävla vakterna, de är inte Det enda vi har gjort kloka. är vi tvättar oss lite. Svinar. Har du ingen sax på det här? Nej, jag har ingen Du kan inte verkligen. Fan vad snygg i hår jag var idag. Mygla en sax, din gamla bock. Jag ska se om jag har en gammal film på mig. Så glömde jag tvätta, så torkade han och var punch. Du är ett svin. Har du tändstickor på det? Nej! Det har jag inte. Här, då ska jag se om jag har det. Nej, jag har inga tändstickor. Hur gör vi då? Då får vi spara han. Ja, Är du klar med tvättningen eller? nej, jag är inte klar. Jag måste torka. Nu kanske man inte törs visa sig bland alla kapitalister här utan. Ja. Det var rätt så krokigt. Men det måste... Oj, nu får du riva ner den här. Ta med den. Slit. Nej, det är bäst. Jag kan inte bara tänka mig infoga mig ibland de där som bara har intressen på bilen, sin Volvo, sin folkvagn alltså, och så vad som händer på fotbollsplan och hur länge systemet är öppet liksom. Och jag kan bara inte tänka mig att leva ihop med dem för de har för insnöade intressen, det bara rör sig om runt omkring dem liksom. Det är ingen vidgat liksom. De här snubbarna, de har i alla fall lite annat. De gillar att resa och så vidare. Jag har lite andra festliga grejer. Jag gillar att prova vad som är nytt alltså. Det är det som gör att man lever va? Att man tomtar in på samma område som farsan liksom. Eller att man blir som, grannen, han som har blivit ingenjör, då måste jag bli civilis alltså. För liksom att kunna leva vidare. Det är bara det, jag kan inte leva med sådana människor. Utan var och en har liksom fritt att börja vad de vill liksom. Och jag tycker de är utmärkta polare på så sätt. Att de står på ingenting alltså. De lever för det som händer liksom. Och det är det enda jag söker. De här är för trygga, för vänliga liksom. Det är för sockersött. Man ligger nästan som en liten unga alltså. Och morsan, glöm nu inte det och det alltså. Och sköt om det nu och så. Var inte med för mycket folk och tänk på de snubbar du träffar och så där vidare. Ja, kanske inte samma sätt som jag säger, men i samma mening. Ja. Och det blir för snällt liksom. Det har man varit med om. Alltså. Man har legat på morsans arm och det gillar inte jag. Utan det är de snubbarna, det är fart över dem liksom. De gillar till exempel ta en krök på en onsdag. Det skulle aldrig en Svensson kunna tänka sig. Kröka på en onsdag, jag ska jobba på torsdag för fan. Det går inte alltså. Nej, och sådana grejer, det är det som gör livet kul alltså. Man kan gå på en restaurang hur som haver alltså. Och det är det som är ball liksom. Men vad fan är det? Här kommer alla medelsvensson. Hallå! Hallå! Gamla knegare, hej då. Hörru, får jag låna miljoner? Mannen är blott, som sprang till jobbet. Han kommer. Han dör. Små knegarna är lustiga att se. Hej Svansson, hej öron, svansar av dig. Nej, det var alla stick. And the beat goes on. Dun, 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 dun. Men sluta håll på.
Okej, kom igen. Är det ingen som vill ha en liten öl? Okej. Tompa, här. Tompa. Vilka grejer? Iggens. Här. Hör du, vi vill ha några kvar. Jag vill ha min öl. Ja, nu, va? Nu får det vara nog, grabbar. Har jävlarna tagit? Jag vill ha min öl. Jag vill upp. Jag kan spela. Nu får det vara nog. Resten är mitt. Det är mitt. Bara mitt. Världens grej. Ja, har vi bara så lite? Ska du ha den här då? Okej, här då. Gillar du öppna flaskor? Det är för att jag har ju inga cigaretter. Eller också kanske jag får pengar. Får låna den. Va? Kan inte om den. Signa iväg den då. Jag ska ha den. Kom igen nu, Al Capone hans band. Vad min Maldienskan här. Vad är ölöppnaren? Ligger där Ta nere. Tuborg. Nu ska vi som man träffar en sak. Okej då, Polen är ute, 190 000. Nej, men den här flaskan där. Haha, jag fick öl innan. Du har ju öl kvar i flaskan. Ja, men där ligger flaskan, hör du. Undrar vem det är som ser i september. Han kommer inte över ens. Ja, det var rätt svårt. Men vad gör det? Ta blås och tvista så blir det varmt. Var ligger ölöppnaren? Ölöppnaren ligger inte, utan jag har den i handen. Den ligger i handen. Vilka är det som ligger i handen? Polismördarna. De mår jävligt bra alltså. Nu, men sen de blir äldre då blir de kanske alkoholister eller vad fan brottslingar som helst alltså. Men nu mår de jävligt bra, det kan jag tala om för. Varför tror du att de kan bli alkoholister och brottslingar och sådär? Ja, men det märker man ju alltså. Det kan jag inte riktigt förklara, men alltså man märker Stoffes morsa vart alkis och sånt där va. Och Kentes morsa är lite mer fyllkärring också. Och sen håller de på att kröka varje dag alltså. Det håller inte längre. Sen särskilt nu de är unga också, då är det jävligt lätt att man blir alkoholist. Tror du att du klarar dig själv då? Nej, Tror du inte det? nej. Vad ska du åt det då? Inte, jag behöver inte. Varför behöver du inte det då? Nej, varför skulle jag behöva det då? Tror du inte att du kan få det jävligt då ifall du inte gör det? Ja? Tror du inte att du kan få det jävligt ifall Jo, du inte... visst kan jag få det alltså, men det är ingenting som jag behöver lida av om jag inte behöver. Du är inte rädd för Om det jag inte då? vill alltså. Ja? Du är inte rädd för att det ska bli jävligt? Nej, det är jag inte, för det har jag räknat med. På vad sätt har du räknat med? Jo, tack vare att... som man bär sig åt alltså. Man är fri och staten tolererar inte det. Barnavårdsnämnden tål inte heller det. Det är de som har kontrollen över en, va. Och då vill de gärna att sätta in en och sådär alltså. Bara för att man inte ska springa och hålla på och leva ihjäl. Fast du bryr dig om ifall det skulle gå snett för Kenta och Stoffer då? Fast inte ifall det skulle gå så för dig? Jo, det ska jag göra. Ja, på vad sätt bryr du dig om det då? Jag bryr mig väl om det gäller mig också. Ja, fast samtidigt så verkar det som du inte var rädd för att det skulle gå snett för dig till exempel. Samtidigt så tror du att du klarar det. Alltså, tror du att du klarar det bättre än Kenta och Stoffer? Ja, det blir väl samma, för vi är kompisar. Vi kommer att vara kompisar till vi dör. 40-årsåldern. Tror du att det går likadant för Kenta och Stoffer? Att det inte är någon skillnad mellan dem utan att Stoffer tror själv att han kommer att gifta sig och sådär. Tror han det? Han är ju dum. Du tror inte på det? Nej. Hur är du så säker på det då? Och jag vet, jag känner honom så jävla bra. Han håller på med små hattar. Oj.
Jag träffade Kent och Stoffe förra året. De hade inte någonstans att bo just då. På sommaren kan man ju kvarta lite var som helst. Svårare är det på vintern när det är kallt. Men jag grejade kvart åt dem i en gammal kåk på Regeringsgatan. Kada? Har du vaknat? Den lilla cigaretten. Snabbare på. Men lugna ner dig för fan. Nyss vakna. Jag såg det. Aj, så. Får jag känna på det? Mm. Det är så. Fan, kallt det var. Jag måste lägga av. Sluta. Bara för Bergs barnförlamning. Stackars kossar. Utslipt. Nej, men sluta. Det ska stämma. Vilken snea. Du kan inte stämma den här gitarren. Men slut! Men sluta då. Ta då för fan. Slit inte för fan. Stick. Käften på. Se på tv istället. Rum. Den där får jag... Men lugna dig för fan. Vad är det? Knuffas. Den där får jag aldrig rena. Får jag väl? Jag dricker i alla fall det. Vad fan är det man drar väl i alla fall? Catch your dreams before it slipped away. Jag found the middag. Nej, jag måste sätta på mig tröja. Jag dör annars. Ta med en tröja till mig. Ta den vita till mig. Cheating. Bra, tack. Vad fan har jag lagt den? Där ligger den. Ska du ha halva mackan, Stoffe? Ja, tack. Nej, det var snällt.
ta bort den här jäveln. Åh, det kanske ligger något brännvin på den. Titta efter då. Jo, körsbärsvin. Så här mycket. Då måste vi greja körsbärs. Ja, jag vet inte ha det nu så här. Jag ska ha det. Det är det. Ska jag följa ur den här bara? Nej, de hittar någon mer. De hittar någon mer. Nej, det är fel. Nej. Nej, det är... Titta den där Båls. Båls, vad är den då? Den där lila. Ja, den är slut. Det kommer jag ihåg. Härliga Vad är körsbär. gamla ruttna tomater? Och 3 ägg. Och 2 ruttna tomater till. Kommer min alkoholist tarmsägare. Och härliga karlar att Och du finns till. potatis. Och vilken god ost var. Den kastade vi på en gång. Och nästan så kastade vi äggen så det går på. Det här är bra för bakfylla. Toffe. Kan du gå och skölja upp? Det ska jag bakåt lite. Nej. Vad fan ska vi göra då, Kenta? Ska inte vi sticka på promen då med Jaje? Vad ska vi göra då? Ska vi kröka eller ska vi tända på eller vad fan ska vi göra? Hörru? Ja, farsan minns jag inte så mycket av. Jag minns inte så mycket, men jag kommer ihåg i alla fall när jag var på fosterhem. Jag har varit på 2 ställen. Jag kommer ihåg det ena när jag fyllde 7 år. Så kommer jag ihåg i alla fall vad jag fick i födelsedagspresent. När man är 7 år så önskar man sig
Ja, bil och någon leksaksbil eller ja, en massa leksaker. Jag fick ju födelsedagspresent, det fick jag, och jag fick åka till Härjedalen och titta på Härjedalens berg. Det fick jag födelsedagspresent utav dem. Sen så kom jag hem från andra fosterhemmet. Då hade morsan gift om sig med Benke då. Styvfarsan. Och kom jag ihåg i alla fall när morsan var jävligt sjuk. Hon hade haft blödningar och det. Så då var hon jävligt dålig. Han söp i Benke då som vanligt. Och kom jag ihåg i alla fall. Då hade barn så här. Kan du inte gå ut och köpa lite gott? Jag är sugen på det. Ja, efter mycket gnat så gick han i alla fall ut. Och så köpte han massa kokosbollar och lite karamellpåsar. Så kom han hem och så satt han på stolen och kastade han en kokosboll i ansiktet på honom och sa: ät här har precis som här har du ditt svin alltså. Så kikade han upp till resten bara för att reta morsan, alltså bara för att såra morsan ändå mer då, fast de var så jävla dåliga då i alla fall. Och så sen kom mormor då och hjälpte, så morsan kom in på sjukhus och jag kunde inte greja det. Jag var inte så gammal, jag var kanske 13 år, men jag tänkte så mycket på det. Och så i alla fall morsan åkte in på sjukhuset, så tog mormor hand om vänner och åkte hem till sig då. Och jag fick klara mig bäst fan jag ville. Men då var jag tillsammans med några tjejer och lite kompisar så jag fick äta hemma hos de tjejerna. För hon var bussig, den där tanten och deras morsa då. Så kom jag i alla fall från plugget då, så jag hade läxor och sådär. Det kunde man inte göra hemma. Man var ju tvungen att gå ut i skogen och läsa läxorna. Det var ett jävla liv hemma. Det söps och slogs och levde och skreks. Så slutade jag plugget och hörde man, då får du börja jobba nu. Man fick ingen semester eller någonting. För fan, gå i plugget det är lika tröttsamt som att jobba i alla fall. Man får ju gå upp tidigt på morgonen och jobba. Gå nästan 8 timmar om dagen i plugget. Det är jobbigt. Och så kom jag ut där för att komma av mitt första kneg då. Det var på kungtjänst då. På Förenade Tvätt. Fick man sitta och hålla på och sortera lapparna. Det var såna, sortera lapparna på olika tvätt, så här, olika bokstäver. Fick man sortera och massa gamla kärringar som sprang omkring. Alltså, det la man ju av ganska snabbt. Det kunde tänkte man, det här kan man inte hålla på med. Då blir man ju tokig till slut. Så då slutade jag med det i alla fall. Och så gick jag och sket jag jobba ett tag. Och började morsan och gnälla lite. Klart du ska jobba nu, fan det kan inte gå där. Började på Saxon och Lindström och det var ett jävla... Bara för att då började jag skaffa mig långt hår, för jag tänkte att mysigt att skaffa långt hår. Klart alla andra började med det då, va. Så då började jag att skaffa lite långt hår. Så då blev det som man blev neddekad. Det var diskriminering, alltså, precis som jag var neger alltså, nästan så var i snacket. Och man fick springa och handla varenda jävla dag, springa och köpa massa mackor och öl till de som var utlärda och sopa och städa det så jävla mörkrum. Så då la jag av med det också. Nu knegar jag inte alls. Om man satt i plugget sen visste man ju inte om farsan och hade sina poler hemma och kröka när man kom hem. Så man satt där och kliade lite i magen, kändes lite äckligt. Kommer man hem nu kanske han kanske är skitkroken när man kommer hem. Bara bråka på en gång så där. Och sen slutade plugget. Då gick man hemåt med polarna så där. Sen så kom man på gatan och så tittade man upp mot fönstret hur det var. Ja, då såg man ju lite. Eller man hörde lite ut om man gick bredvid, för vi bodde längst ner. Ja, så gick man upp och så lyssnade man mot dörren när det var. Så ja, hörde man inget. Så öppnade man dörren och gick in. Nyckel fick jag inte för jag blev... Ja, sen förrän han dog. Ja, då ringde man på och knallade man in. Och sen såg man hur han var. Så började han bråka lite sådär ibland. Jag minns en gång, vet du. Han hade lagt en spänn där som jag skulle få ta i veckopengar. Det var fredag. Ja, och så kom jag hem från plugget och så tog jag kronan. Gick jag ut och köpte lite snask. Ja, och så kom jag ner i balkongen där. Då ropade man så här, kom upp. Då hade jag med mig en polare som heter Strömgren. Nu, då fattade jag vad fan jag hade gjort nu. Då tänkte jag så ungefär. Så kom jag upp och sen bara frågade varför jag hade tagit kronan. För jag sa att det var min. Sen fick jag världens proppar av han hit och dit. Varför jag hade tagit min egen krona lite förväg. Sådär. Ja, farsan han dog 1965.
Magen gick sönder på. Han hade magsår och doktorn sa att han skulle sluta dricka så mycket. Fast han krökade och trodde att han levde bra, fast magen gick i pipan så han dog ju på sjukan. Och, ja, vi fick reda på det 7 på morgonen ungefär när vi gick upp då, för vi skulle till plugget. Sven, han kunde inte gå plugget för han var lite ledsen, men jag var mindre ledsen. Jag gick till plugget som en vanlig dag. Sen kom begravningen. Jag trodde, medan de var på begravningen där, alltså, var Sven och jag hemma hos farsans föräldrar och vi satt och tårta och drack saft och det. Sen kom de hem då. Jag trodde det skulle bli mer depparparty, fast det blev världens fest. De satt och krökade och hade skitkul. Och jag satt inne på muggen och smygrökt och gick omkring där. Fick smaka lite grann utan drinka så här. Och världens macka. Det var rätt så festligt. Och sedan stack vi hem då. De flesta var rätt så dragna faktiskt. Ja, så snackade med polaren. De frågade hur det kändes när farsan hade dött. Så för mig spelade ingen. För de visste ju ungefär hur han hade varit mot mig. Han var som ett jävla svin. Bara för jag var mellangrabben kanske det. Ja, sedan gick tiden. Jag trodde morsan skulle bli bättre. Att hon skulle sköta sig mer. Hon sa det att nu får det bli lite bättring så här. Jag trodde jag skulle få det lite bättre. I början såg det rätt så bra ut första veckorna. Fast sen började hon kröka lite. En gammal grannkärringar kom in och ville beklaga sin sorg med 4,75. Så de bara krök och berättade. Så började de grina. Och det var så synd. Fast morsan kanske inte tyckte det egentligen. Och så där. Och sen har jag försökt ta livet av mig en gång med slips. Det var första gången jag slog han alltså. Men det var ju i självförsvar kan jag säga. Jag var ju tvungen alltså. Det gällde handen med kan man säga. För då fick han sån där att det slog runt bara. Jag satt och spelade gitarr så här. Och så var testbilden på tv och väntade på ett program jag ville se. Och medan det spelade ingen om man spelade gitarr. Vad fan gjorde han? satt ju där i köket skitfull va. Antingen gitarren på eller så i tvn på alltså menar han. Då stängde han av den. Då gick jag fram och stängde på den. Eller satt på den, inte stängde på. Ja, då gick han dit. Och till slut när vi hade hållit på så där ett tag var fram och tillbaka och hatta. Då satt han sig på en stol framför. Jag gick på fram och satt. Då slet han av sig slipsen så här. Då skulle han mörda mig. Jag var tvungen att slå lite. Det allvarligt talat nöt jag faktiskt. För han har slagit morsan. Jag kommer ihåg en gång. Ben 2,5 var skitfull och skitförbannad. Drog han till mig så tog han Ben och kastade in i väggen. Alltså. Det är sådana saker som man alla har gjort. Alltså, sådana saker. Vi sitter och ljuger. Alltså. Det finns inte fan. Alltså. Jag kommer ihåg när jag gick i sista året plugget. Morsan hon sket och väcka mig ibland. Alltså. Det blev jag jävla ledsen för. Kunde inte jag hänga med där och det. Då tappade man stilen för plugget. Det var inget kul det här alltså. Men om de hade varit bättre och tänkt så där. Han kanske vill ha en liten skolgång så kanske man hade kunnat hjälpa mig på så sätt. Kanske hade blivit bättre. Kanske man går till yrkesplugga. För nog fan kan jag tänka det, men jag har aldrig pluggat. Jag har aldrig haft rot i det när jag var mindre. När jag gick i 5, 6, 7 så det var sånt jävla liv. Man kunde inte plugga, men om det var lugnare då kanske man kunde gå in för det mer. Kanske man hade blivit någon... Ja, det spelar ingen roll vad man blir. Jag vet jag kommer bli en stor man i alla fall, men kanske man hade fått en liten framgång i plugg också. Man blev alltid undanskuffad så här och bara för man var en liten pilt alltså, fast man var jävligt gammal ändå alltså. Det är jag ju nu fortfarande. Jag ser jävligt ung ut för min ålder alltså. Fast nu har jag blivit så jävla härdad alltså, så att nu skiter jag i vad de säger alltså, helt enkelt alltså. Jag går min väg och de får gå sin väg. Alltså. Men det var jag inte förut för det var mycket vekare va. Invärtes alltså. Blöt så här, gick undan och gick och kroka för mig själv alltså. Så deppa, så kunde jag gå och deppa flera veckor alltså. Man kan säga, det var gliringar va. Det var såna gliringar som gick direkt in i psyket va. Det var inte såna som att din jävla pappskalle va. För det säger man bara. Alltså, det är en sån som man säger när han gör en dum grej. Alltså. Men det var andra saker alltså, som lintott och såna där. Och det tog skithårt på mig alltså förut. Alltså. Jag vet inte själv alltså, men det fan alltså. Det verkligen nästan till hjärnan alltså. När det kom såna där grejer. Och det kom alltså, det var upp till sista åren i plugg alltså. Så här från så här, 7, 8 och 9 så här då
börjar man mer och mer att ta för, eller så här, att säga tillbaka. Alltså, för jag, när jag var mindre, då sa jag, så sa de, jaha, okej då. Så gick jag min väg alltså. Istället för, vad fan säger du din jävel alltså. Det skulle jag aldrig göra. Det gör jag nu alltså, men det skulle jag aldrig göra när jag var 10-13 år. Alltså. Jag vågade väl inte helt enkelt. Bara för att jag var så jävla ynklig också alltså. Ja, när jag var liten så gick jag in för bageri. Det var kul tyckte jag. Jag var hemma och bakade lite grann sådär. Morsan hon har aldrig bakat hela sitt liv. Höll på att experimentera med massa grejer. Det var rätt så kul. Och så gick jag in för det rätt så bra. Men det gick inte när de sket i mig. Då, när man känner sig utfrysen i det som de var. Så klart om man hade fått det man hade, som man hade tänkt sig så kanske man hade haft en liten framtid att titta fram emot i alla fall. Så här, sen när jag åkte in till oss heller ett tag, det blev bara nerverna. Ja, de fan så här. Det är tråkigt. Vad fan ska jag sitta här för, tänkte jag. Jag har väl inte gjort de där jävlarna något. Alltså det har bara blivit så bara för farsan dog alltså. Sen när morsan hon har lite trubbel med nämnden. Bara för, och de vet att hon krökar lite. Det är därför de tog in mig. Jag vet en polare som har torskat för 19 fyller alltså. Och inbrott till Max. Han har inte åkt in ännu bara för han går i plugget. Men bara för att jag hade de möjligheterna så slet de in mig där på en gång. Så jag tyckte det var jävla tråkigt så. Fick man bara komma hem ibland sådär. Så var det fester hemma, kunde man inte sova på nätterna. Då blev man mer och mer så här. Sen tänker man så här, nu skit i vad fan ska jag hålla på så här för? Hålla på som ett gammalt djur när de andra är bara grisar. Tråkigt som fan. Så ja, man kanske hade varit något om de hade hjälpt till. Kanske man hade hållit på att baka nu så här. Käka lite längder och det. Kanske skulle vara rätt så kul. Första gången jag kom i kontakt med barnavårdsnämnden ordentligt var jag 15 år. Skolkade från plugget och snodde med moppe. Och så var jag ute polaren min, han körde så skjutsade mig va. Så kom snuten och de jagade oss. Vi hade varit uppe vid ett stall vid Vällingby va. Det var en polare till oss som hade sett det och det var hans kompis moppe. Han ringde i snuten. Och de jagade oss och hoppade av och rusade och sprang. Livrädd var man. Då tog de han oss efter några månader. Då låg morsan på sjukhus. Det var en som var busad. Man sa fan när morsan var borta. Det var farsan, han hajade ingenting. Han sov ju på ett ställe, satt vid bordet. Ja i alla fall. Och så efter några månader kom det upp 2 kriminalare då. Började prata med mig om det där. Och jag sa som det var fan. Tänkte det kan ju inte bli någonting ändå. Ja då skulle det bli skulle få övervakare va. Då tilldelade de morsan här för de tyckte att hon kunde klara av det själv. För jag var inte direkt någon kriminell va. Så ja i alla fall. Och sen nu för några år sedan va. Eller för 1 år sedan. Så gjorde vi ett litet inbrott. Inte en lägenhet utan i en livsmedelsaffär. Tog lite röka och lite stålas där och då fick jag övervakare. Det var en pundig jävel på 26 år, en imbecil student. Alltså, han hajade inte ett jävla piss alltså. Sa jag någonting alltså då försökte han få till det då att hälften var mitt fel och hälften samhället alltså. Varenda gång jag kom med en grej, ja men alltså det hajar jag själv. Så ska jag göra, då blir det bättre och bättre. Och det var ju direkt att komma in. Hoppade man in på Svenssons tunnelbana alltså. Åkte till stan och jobbade, åkte hem, läste Expressen och så på tv i Kulasa. Och sen då flyttade morsan så här och så ville jag ha egen lägenhet då, för jag har ingen lägenhet, jag bor inte någonstans va. Och så här, och då vi sa till övervakaren, fan nu kan du greja en lägenhet, ni grejer så allt annat som man åker dit och ungdomsförskolor och skit va, då kan du väl greja en lägenhet så jag. Så mycket kan du väl göra. Nej, då ringde han efter 2 dagar och sa, jag har uppsagt med övervakaren hos dig för jag förstår inte det. Jag kommer inte i kontakt med Kenneth, han har sagt till morsan då. Och då för jävla kontakt, för fan han som inte försökt få kontakt med mig alltså. Men alltså, det hajar inte han, utan han, nej, jag orkar inte alltså. Och då så har det kommit fram nu har morsan blivit övervakare igen för mig alltså. För nu vill inte de ta ansvaret va. Då kan de komma och säga så ja, nu har morsan tagit ansvar, nu är det hon som är. De bara sitter och så har de sin lön de drar in och så
papperna, skjuter dem ner i papperskorgen och drar in lönen. Alltså. Det är enda de jobbar för, de gamla socialisterna. Alltså. Knoppas inte för fan. Ja, det är roligt. De är för jävliga. De är sköna. Man kan ju inte vara fri. Man har inget privatliv längre. Jodå. Jag har mina brudar. Det räcker. Jag har 4-5 stycken som jag är ihop med. Det är lagom. En bor i Skövde, en bor i... Det spelar ingen roll bor när man kommer och sen ska man åka ta lite nyp. Det är väl härligt? Det är härligt. Det är så det ska vara. Man ska leva som en kung. Det gör man ju också. Som en kuk. som en stående apparat. Ja, det är rätt. Det är fan vilka Vi skiter i om brudarna inte gillar oss på om vi är äckliga på något sätt. Vi har våran egen stil, fast det går hem hos brudarna. Det är jävla bra, Kenta. Ja, ändå så här man bjuder, har du en cigarett så här, och så de får cigarett. Stick. Så kommer de tillbaks Har du en nästa. 5? Ja. Tack. Vi går upp till corner och tar malt. Du bjuder dollarn. Ja, det var roliga tider man var med. Men roligast blir i sommar. Ska vi ligga ner på Big Jarl och fjässa varje dag. Dricka öl med mig. Ja, fjässa också. Vad är det för något? Älskar. Vad är det för något? Det är när man sticker in penisen i slidan. Jaså, benet med slidan. Ja, just det. Jag har aldrig varit med om förr. Penisen, sa jag. Det är klart man ska vara med olika brudar. Men, tänk att ligga och fjässa samma fitta i 15 bast. Hörru, vilka brudar tycker du är bäst? Hur ska Ljushåriga. din idealbrud se ut? Ja, hon ska vara som Brigitte Bardot ungefär, fast något finare. Min ska vara ljushårig. Så ska hon inte ha någon kjol och så ska jag hemorrojder i arslet. Det är härligt att ta en Oscar i år. Själv ska jag svamp på kuken. Fra alla mina bröder. Tja, broder. Hur är läget? Du är inte klok. Det är inte jag heller, så det gör inget. Nej, det var så. Vilka brudar gillar du minst då? Ja, det är såna där... Det är de som är minst. Ja, just det. Som är små och går på slöjden varje dag. De kommer inne på nalen sådär. Stopp, så får man lyfta på benen. Så lyfter man på benen och springer med en stolt. Ja. Nej, men de ska vara i så här 17-18 år. Det är lagom. Och så ska de vara äldre och lägga benen bakom nacken när de älskar. De Ska jag säga mina de ska ska kunna vara? yoga, annars får det vara. Mina idealbrudar som jag brukar ha. De är mellan 25 och 30. Själv gillar de som är 90 och döda. Nej, men tyst, de är mellan 25 Och så ska de vara rika, annars skiter du. De bor ju hemma och driver i gammal kåk. Gröten är klar! Hallå, gröten är klar. Det är för jävligt, så ska de inte vara. Nej, jag ska vara ungkarl i hela mitt liv. Kom Filippa, jag pumpar. Undrar hur mycket unga man har på stan egentligen. Det är ett flertal. Men vad gör det? Jag har aldrig sett dem förut. Livet går vidare. Eva, nu måste jag prova en viktig sak för min del. Vet vad det är? Nej. Alltså så här. Alltså. Du kanske är en sån brud som vill vara fri, va? Som vill ha ut och röra på sig kul, va? Men du vet, jag gillar det, va? Va? Så jag menar så här, alltså. Att, ja, vad ska jag säga? Att jag tycker att slöjt, om jag skulle gilla dig och du är kul, så här. Jag vill att det ska vara så här om att vi två ska vara ihop, va? Vad kul, alltså. För annars är jag gillar det, kan du fatta. Om du vill gå ut och kul på andra håll, jag bara... Ja, ibland så jag hej eller... Fattar du? Mm. Va? Ja. Vad säger du? Ja, vad säger... Klart inte mycket så, men... Om man säger så här att... Om vi två ska vara ihop, kan vi två ha kul, alltså. Så här någon gång i veckan, man sticker ut dit och dit, va? Mm. Ja, istället för... Ja, fan. Se någon kunde göra direkt ihop på något ställe utanför.
Vi har alla varit på samma party till exempel, va? Nej, vi kan inte hjälpa det. Det är inte så. Varför det? Det vet jag inte. Varför blir man inte så? Kan det inte bli så heller? Jo, kan det väl. Ja, där ser det själv. Jag måste ta bort ett hår. Okej, det vågar... Har du tyckt så förut? Va? Jaha. Fast varför inte det tala om det då? Det har jag väl talat om. Har du gjort det? När fan talade om det? Kommer inte ihåg datorn. Jag ska väl ta datorn när jag säger någonting. Nej, det är bra. Men... Nej, för du är så jävla dum. Du är så underlig och konstig. Varför tycker du det? Och det är det. Kan Det är på du sätt då? Och du är konstig i huvudet. Nej, men förklara Ja, nu. det kan jag göra. Ja, gör det. Ena dagen kan du säga att du tycker jättebra om mig. Andra dagen kan du nonchalera mig fullständigt. Det är bara som du tror. Nej. Till exempel en gång på 4 när vi var där nere i fredags, så fan det var. Ja, du vet inte. Och då var du med Henrika. Snacka inte. Ja, men tyst, du var med dem på Lena. Jag säger Lena och ni var Jag med. stod med Gunilla. Ja, men skrik inte, tack. Please. I alla fall. Ja, så här. Du vet inte varför snacka med. Klart jag vill läsa, men det, kanske jag på snacka. Kanske till det tänkte jag så där ungefär den stilen. Fast vi kan ju skita i det som har hänt och så. Ja, börja om från början. Sven-Inge, början från början. Ja, det kan vi skita. Men vad fan. Kan jag snacka lite mer om det senare i så fall. Va? Va? Se vad det ska vara kul. Tänk inte komma en härlig sommar sen här för, va? Kan vi inte snurra i stan och sticka på det stället och det. Hämta dig ibland och hämta oss ibland så, va? Va? Det kan bli skitkul alltså. Och vi, och sen Kent, han måste följa med ibland. Jag vet inte vad han håller på med, men åh. Det ska vara skönt i alla fall. Va? Mm. Tycker inte det? Jo. För du gillar i alla fall mig lite. Mm. Ja, och jag gillar dig mycket. Nej, verkligen. Ja, det säger saken då. Inte sant? Mm. Mm. Skönt. Det är det. Det måste jag erkänna. Hörru? Mm. Ska du reda på det? Ja, ta det lugnt. Slappna av. Slappna av. Det är skönt. Tycker du inte det är skönt? Tycker du inte det? Mm. Tycker du om det? Mm. Ja. Mycket? Mm. Hur mycket då? Mm. Hur mycket tycker du om det?
Men vill du tala om det då? Mycket. Min mamma hade läst min dagbok och då hade hon sagt vad som stod i den till kuratorn. Och då, så här stod det. Ikväll ska Mona, Lena, Sigge och jag på 8. Innan vi gick dit drack vi öl så vi blev fulla. Lena, Sigge och jag åkte i förväg. Mona kom senare. När vi kom dit träffade Bosse. Han hade hasch så vi köpte av honom. Vi blev jättehöga. Efter ett tag gick Sigge och Mona. De skulle gå på skiva. Lena, Tony, Bosse och jag var så höga så vi satt på ett ställe och lyssnade på bandet. Stoffe och Kenta spelade där. Det var ganska kul. Så har Sigge så skrev dagbok och då hade de brutit upp hennes dagbok. Så här stod det. Idag ska Agneta och jag få vara ensam hemma hos mig. Fille, Putte, Lisa kom dit. Vi rökte hasch. På kvällen ringde vi till Stoffe och Kenta. Frågade om de skulle komma hit. De sa att de skulle komma. Klockan 12 ringde de och frågade om inte vi ville komma dit istället. Det gjorde vi. När vi kom dit fick vi röka hasch med dem. Vi låg över där. När vi kom hem dagen efter hade Agnetas och min mamma varit och letat efter oss på 4. Hon sa att vi hade varit portade där nu. Kommer du ihåg när vi gjorde det största fiaskot? När var det då? Väldigt bra. Alltså, ja, just det. Munspel, ingenting var stämt. Pistolen, det var rätt så kul. Så satt vi in och spelade så blev det våran tur så stod Ike så här. Ja, nu kommer de stora! Och applåd! Alla applåderade Vi som satt fan. där inne och spelade. Och skit. Och han stod och ropade på oss, vi kom i alla fall. Då blev alla folk mer nyfikna. Kom de in och hämtade oss. Så kom vi upp där. Så gjorde det som inte han. Boing, boing. Fan, det är något fel på det. Bara vrida på knapparna. Så hade jag glömt att stoppa i sladden. Ja. Så drog vi i alla fall igång. Och fansen blev tillfredsställda. Oh, we can satisfy them. Våra fans. De är bra. För vi får rätt så mycket saker av dem. Pengar och öl. Det är det bästa jag vet. Ja, och vad får vi mer av dem för något kort? Och det är när man är ledsen. Så vill de tillfredsställa oss ibland. Men det är bara presidenten i vår fanclub som får komma upp till oss och Focky. Just precis. Så hon är den enda som är snygg. Resten kommer tandlösa, vindtyra och fräkna på näsan. Jag försöker spela för oss. Sådana fans kan man inte ha. Det spelar ingen roll. Men vad gör du? Om tjejerna morsar på mig, då morsar jag tillbaks. Fast jag börjar aldrig morsa på en brud. Man kan inte gå fram och säga, hej, här är jag, hej, hälsa på mig. Det går ju inte. Nej, då får man en höger. Som jag fick utav min far. Han var ett utav mitt fans. Han kastade mig i väggen som ett gammalt frimärke. Feeling sorry for myself. You better leave me be till I don't need her anymore. I don't wanna need to get until I'm sure I'm over her. I got myself feeling tired and waiting. It's not like I thought it would be. Love just can't end that parting. My world's dropped from under me. Berlin, oh, oh, oh. Berlin, oh, oh, oh. On top, I can't think about. Det är vårat spår. Ja, det måste det vara. Fan vad, det ser rätt så skumt ut här. Där är våra tåg. Våra tåg som vi har bestämt. Hoppas det finns restaurang i. Ja. Spåna vinst först. Va? Spåna vinst först. Ja, för fan. Men inte bjuda på lite Coca-Cola. Det grejer vi va? Ja. Fint. Tack. Tack så du. Trevlig resa. Vi kommer att äta på er sen. Kan du inte bjuda på en liten grogg sen? Då går vi. Va?
Fint, hej då. Var alla mina fans som skulle vinka av mig då? De har svikit oss, det är för jävligt. Vilka svin. Nu åker vi och tar gamla daltöserna i ladorna. Så det luktar sperma om henne. Hoppas vi inte blir Sen blir religerade. korna så kåta som de tar tjuren. Du vet, alla dalkor, fjällkor, de är bra. Kor, knullkor. Jag gillar knullkor överhuvudtaget. Nu står jag här. Nej, gå in. Jag måste inte igen på en gång. Nej, vi ska titta igenom om det finns några kapitalister. Ska vi gå och vänta? Vilken krokigt. Titta här, här sitter vi. Det är bara en gubbe här. Det spelar ingen roll. Vi får plats här. Ska vi göra det? Det är ingen... Jag vet inte fan. Han ska vi nog iväg. Ja, vi måste... Vi går in med Vi går in här så länge. Jag ska sitta här i fönstret, jag faxar. Okej, jag sitter här. Sådär. Goddag. Hoppas vi inte kommer och stör. Det är bra. Det är fint. När går det? Hur mycket klockan? Det skulle ha haft en liten kräk tycker jag. Det finns inte en borste att bjuda med. Nej, vi bara skojar. Vet någon om de säljer öl på tåget? Hä? Är det något flammigt folk? Ta hatten fan. Hej då alla fans. Vilket svin. Sätt ni. Skäm inte ut hela Stockholm. Och gör det. Nej, fan pundar jag här då? Skönt att vara ute nu. Hej då alla stockholmare. Nu åker vi till landet. Nu åker vi utanför i fest. Vad härligt att åka tåg. Ja, det är skit. Hur lång tid ska vi åka? Jag vet inte, vi är framme 3:30. Det blir förseningar så vi delar 3:15. Ja, det spelar ingen roll. med kryl på. Mellanbässa. 2 mellanöl. Vad är det för öl? Ja, tack. Och sen en smörgås. till mig också, tack. Ingen kaffe heller? Nej. Tack. Ja, men då fick inte jag någon bässa. Har någon skinkmacka? Han kommer inte vara. Då får jag också... Vad blir det? När åt jag en leverpastej sist? Jag tar... Är det skinka det där? Är det en skinksmörgås? Vad kostar ölen? Nej, jag tar en sån här. Tack. Det är både... Nej, det var den. Det är nästan chockerande det här. Varsågod. Hur mycket blir det? 85. 7. Då säger vi 8 kronor igen. Onödig story. Och 2 Har bärs. ingen betjänt? Även min betjänt hade en betjänt. Tack för det. Trevlig resa. Välkommen åter med många öl. Och nu blev hon lite sur. Ja, hon var snäll. Åh, härliga kvinna. Fast det brann i håret på honom. Den lilla tanten. Vad gör du? Nej, titta. Vad jävla gott. Ja, just det, vilka svin. De har druckit på det. Kul att jag fick en halv. Ja. Här är mitt. Nej, du ska bara en halv. Håll käften på det. Vi skulle dela 3 på 2. Ja. Då Kan måste... inte du få en halv? Här. Du kan aldrig få en halv. Kan jag väl? Jag måste väl få mer än en halv. Döm i skam på något sätt. Ska du ha lite av mig då? Nej, jag tar det här. Nej, Bara jag det får är en lite liten fel. kolonimugg. Nej men det här skulle ni också ha. Nej, det spelar ingen roll. det- Nu kommer gick de förbi. Härliga kvinnor, vi kommer snart. Såg du hon såg Då ska- ut? Nej. Hon ser ut som ett lik ansikte. Nej, men då går vi inte dit. Då går vi inte dit. Då går vi och tar gamla Olga istället. Hon är bättre. Rock-Olga. Skål bröder. Jag säger skål, jag är jävla... Det är dåligt. Ja, du är inte klok. Och vilken sten jag såg, det liknar min mors rumpa. Jag bara känna lite halvdragen. 10 eller. Åh, vad härligt! Han skriker där. Håll åt, Karl! Han försvann genom hålet där. Han ramlade ner alldeles riktigt. Och jag pissar på snön. Vilken ägg. Nu försvinner han. Gumman. Nej, vi tänder pipan ändå, Stoffe. Du kommer ut sen. Tänd pipan. Han kommer ut. Det får han. Titta, nu sket han. Han skiter om det rinner i Tror inte jag byxan. hör era jävla svin. Det är lite Öppna is- vedra för fan. Åh, vad det blåser ute. Stäng lite, annars fryser jag ihjäl. Jag var glad alltså. Och lilla... Jag host innan jag får.
Ingen kommer, det är bra. Vad hostar ni för? Mera. I need more. Något kvar? Ja, lite. Det är lite kvar. Knacka ut skiten. Akta så inte toppa piphuvudet. Jag tycker vi skiter för den som är inte stoppa en ny pipa framför ögonen på honom. Nej, ja, vi kan stoppa den. Så går vi hit. pipa så är det klart. Han tänker inte på sånt. Han är Nu går vi ut. Nu hoppar vi in igen. Vad är du? Södertälje. Ja, vad fan är det här? Det är en krokig stad. Vad är väl det? Gävle kan vi inte passera. Nej. Sala! Ja, jag hade rätt från början. Vilken stad. Turen hade. Och vi är snart framme med 1 timme och en kvart. Ja. Kvart över 2 klockan. Vilken tid åkte jag? Vi åkte 2 timmar nu. Fan, det kan man inte tro. Nej. Den lille Stinsen nu vevar han ett. Ja. Hej! Ta nästa. Och vilket yrke. Det enda han gör varje dag vevar. Han är född som vevar. Han vevar tillbaka igen. Såg du inte? Han var krok. Han var inte klok. Och nu tar han den där så går han ut. Kör nu, säger han till tågmästaren. Han går hem och lägger sig så drömmer han så ligger han i sömn så här. Åk tåg, ni får åka. Det är klart med rälsen. Han är bara 15 Jävla torr. Det ligger han och kallsvettar. Men så kommer frugan in och mjukar upp han lite. Då blir han som en porrbok. Då blir han som en ny... Fan heter han? Bengt Pedrat. Tränar med TV. Rulla på armen. Så när vi kommer upp till Hedemora då frågar vi efter var tunnelbanan ligger. Då blir de förbannade. Och frågar de vad är det för djur? Så frågar om tror de har några höghus där? Nej, de har bara gamla lader. Det finns fina De har flickor en där. enda hus med hiss i hela stan. I Hedemora? Den hissen måste vi åka i. Ja, när jag åkte hela stan åkte i. Om vi krokar nästan. Där är det. Mm. För det är en av de kuliga de åker i. De vet inte vad cirkus är där. Cirkus 2:15 var nu. Ja, det var... Nej, 2:15 cirkus var. Får jag ta några blås, broder? Du kan inte vara klok. Cirkus. Du är som en öppen porrbok, Karl. Nu tappar jag. Det här är C. C-grejer. C på bilarna står det. Ja, det är ju Sala ja. Sala som är Stoffe. Sala. Jag är för jävlig. Ja, kan du säga många ord med ala i? Al. Ja, men jag säger mera. Vadå? Sala, ja härma. Nej, det var inget. Men vad snackar Ja, du rimma om? menar jag. Sala, Kala och Ja, men håll Kalle till och nu. Kalle Stropp Nej, sluta. och Grodan Boll. Vad är ölen? Skynda dig, Stoffe! Vi grejar allt. Ögonbryna stod i oktober och hon tittade själv i november. Men själv är jag i januari på ett tåg mot Hedemora. Annars var det februari, men resten var rätt. Är det februari då? Den stilla sommarnatt jag kom ut och morsan började kröka. Nej, sluta, nu blir jag krok. Och här har vi Dalarna. Nej, nu är vi framme i Hedemora. Åh, krok jag blir. Nu går ju tåget snart. Vad är vi någonstans? Tja, där kommer Där kommer Ingvar. Tja! Titta på han. Happy New Year! Titta på luffan. Tja! Tjena Ingvar. Tjena Ingvar. Läget? Tja! Hur står det still? Fan, det har inte växt så jävla. Det är lagom. Det räcker. Värre än mig. Är systemet öppet här? Har du något system? Ja,
Banam. Nej, vi står inte här. Vi går upp på ett fika och sätter oss. Kan hänga med Ingvar då? Ja, nu ska vi hämta Ingvar. Vet Imors att vi kommer? Ja. Kom bröder. Bröder och systrar. Då vill akta, håll i. Hello everybody! Now we shall kröka. Vänta. Now we shall kröka. Till Max. Vad är Nu det? har vi lite bässa. Hej. Hur står du still? Hej. Här kommer hela gänget. Hej. Tack. Men vad som fick den öl öppnade på tågen? Det var någon. Oj, det var jag. Ligger den där? Var någon tokig. Nu har jag tillstånd att dricka det. Ska det vara lite öl? Nej. Va? Han var nykterist, karln. Va? Tack. Här är jag bjuden med på vin och Stoffe på det. Akta. Lite in lite. Tack. Jodå. Har vi cigaretter? Ja, jag tror vi har några cigaretter. Jag vet inte. Klart vi har cigaretter. Jag har alltid cigaretter. Har jag inte cigaretter så har Stoffe cigaretter. När fan ska du flytta? När har du tänkt allvarligt att flytta ner? Om du har tänkt på det? För du tänker att det blir dalkarl. Gifter med en gammal dalkulla. Va? Det här får inte göra. Det blir snett. Såna här jävlas. Vad har ni tunnelbanan här uppe förresten? Jag vet det fan inte finns. Har ni inte det? Spårvagnen då? Vad fan ska de med den till den här Har ni höghus här? Hur länge är du uppe med tidningarna? 7:30 ungefär. Kommer du tillbaka Jag halv brukar åtta då? aldrig sticka för en chans. Hur fan gör du när du åker ut med dem då? Lägger i dem ett här. Vad åker du med då? Spark. En spark? Jag sa det fan igår, kommer inte ihåg det? Nej. En spark. Vad fan gör du mer då? Det är det enda du gör va? Jag ser, det är slappt här. I Stockholm, där kan ni sälja stuff på lika mycket på 1 minut som du åker ut med tidningarna för fan. Det är rätt så taskigt. Ja, du har blivit lite lat som det var här uppe. För hemma i Vällingby fick vi i alla fall lov att röra på oss. Där var det alla gubbar efter oss. Ja. Jävligt. Inte Vällingby, där är det torrt, tråkigt. Men inne i stan är det kul. Fan, du sov hela dagarna. Va? Du sov hela dagarna var i alla fall. Ja, för fan. Vad ska man göra då? Va? Man kan inte knäga. Åka ut med tidningen 6:30 på morgonen eller 5:30 eller vad fan det var. Det verkar ju fittigt. På en gammal spark genom Dalarna. Hur många flickor har vi idag? 1, 2, 3, Nej, vi är inte alltid så. Ibland har vi 4 mera. har vi flickor. Jag brukar hålla mig med 2. Nej, jag bara skojar! Det var bara skämt, flickor. Ni vet, jag älskar bara med en åt taget. Du vet, man kan inte hålla på som Bernhard Stoffe. Han tar 3 åt taget. Håll käften på det. Jag ska hjälpa dig, broder, för det var så kul. Och den tog nästan. Ta för det. Tänk om jag fick spela Gubben Novak på äggstockarna. Vilken melodi. Vad har du gjort med den? Jag svängde en Varför det? Jag var med! Tänk att ta en brud så här. Hon gungar så gott då. Nu! Hur gick det för Bernhard Gustafsson? Vad kul jag har nu. Vad tog du vägen, madam? Förlåt. Gud!
Åh, vad skönt det var. Nej, Kenta, du får lugna dig. Kenta. Vad kul du har. Nu tar vi en liten hisseli-hissi-boss. Jo, jag röstar för det. Ta hatten, Stoffe. Ta hatten. Stoffe, ta hatten. Nej! Ta hatten, Stoffe. Du är mina grannar för fan. Ta hatten. Ta hatten. Ta hatten, Stoffe. You must take. I will help you. Det ser väl kuligare ut, ni med spiken. May I hear your pipe? Får jag hyra din pipe på min bröllopsresa? Ta inte karln på allvar, han är inte slut. Min hatt är här. Ta den, Stoffe, du får 5 spänn. 5 spänn på hatten, Stoffe. 5 spänn. Jag lovar att betala ut det direkt. Ska ni åka tåg? 5 spänn. Då får det bli kul på tåget med då. Då får vi döda han. Ja. Då slår vi ner han direkt. Nej, vi börjar bromsa på dem. Hej då! Hej då! Klassens kommer till, där vet jag önskvärda. Hej då! Härliga kvinnor. Bye West. Ja, på dagen stiger jag upp framåt 2-3 timmar på dagen. Så går man ner på T-centralen då till klockan 7-8 och säljer och grejer. Sen går man ut själv och har roligt sen fram på natten. Det brukar bli rätt sent. Det är därför man sover så länge på dagen. Bra sover man på hotell och har det skönt. Det är dagen och så varje dag nästan. Köper in ett hekto för 300 kronor och säljer för 700. Och det gör man dagligen. Ungefär. 400 kronor för tjänst. PR ofta så? Fredag, lördag. Så känner inget PR? Nej, inte det minsta. Har du många polare som lever som du är? Nej, inte många, men det finns väl en del. Hur många tror att det är i Stockholm? Jag vet inte. Det är bra så. Som lever utan hem och så här. Det är svårt att säga. Varför får du inte bo hemma då? Vill du inte bo hemma eller? Jag får inte bo hemma och bli utkastad. Varför det då? Morsan och farsan misstänkte att han använde piller, så de tar du piller. Slängde de ut dig då eller vadå? Ja, det blev fight hemma farsan och jag slogs. Ja, de säger att jag är en knarkare. Hittills har de aldrig hittat stick på mig ute på Skubban. Alltså. Det är jävligt skojigt det där, men... Så jag hade gulsot ett tag där ute. Och jag låg i 2 månader och sjukskrev. Eller kanylsot som det heter. Det är fel att säga gulsot, eller hur? Hade du knarkat då eller berodde det på knarket? Ja... Berodde på knarket, ja. Ja, det var ren kanylsot. En sån här regel, såg ut som en fan till Mauseton. Plåt. Sned och ja. Ja, så rätt skojigt ut. Upp på epidemin och sköt in tubkikaren i venen och tappade ut 5 rör blod. Man bara klä ut alldeles smalt alltså. Ja, min framtid, den tänker jag inte ens på. Det behöver jag inte. Det vet jag. Jag är egentligen för mycket självsäkerhet har jag väl. Jag tycker det är skojigt att se det fixar sig allt. Alltså, det har det hittills gjort. Så jag hoppas på turen.
Det är sommar nu. Kenta och Stoffe har inte någonstans att bo längre. De jobbar inte heller. Ibland träffar jag dem på stan. Att du tänker mer på Eva än du är polare med någon annan, va? Så här. Du är mer hemma hos Eva än det är med polare, va? Får jag säga en sak? Då undrar jag så här, hur fan har det blivit alltså? Ja, okej, får jag säga en sak? Det har ju förändrats på alltså. Ja, vi säger så här, okej då, om jag gillar Eva riktigt. Ja, du gillar Eva. Ja. Men hon kan väl för fan komma med, hon kan väl vara ute med dig på kvällarna lika bra som du åker upp till henne, va? Håll käften ett tag, ja, för fan. eller hur? Okej, men jag gillar ändå ihop med dig, jag vet tiden alltså. Men får jag säga min inställning? Okej, vi säger så här, förut, du höll på med lite för mycket grejer, alltså lite affärer och det, va? Punda lite för mycket förut, va? Erkänn det. Du är inget pundare för jag måste ju för fan leva. Ja, det är klart alltså, men du pundar lite. Tyst du vet det. Behöver inte leva på det, så du pundar lite för mycket alltså. Ja, men säg på vilket sätt jag pundar för mycket. Du pundar så här, ja visst det. Och du kommer ihåg när jag lag av, va? Ja. Ja, och vet det. Ja, just det. När vi la av så började jag igen röka shit, va? Ja, just det. Och det var också en jävla grej alltså som måste ha kommit igenom det alltså. Det borde Tompa, Plutten, alla spring. Vi ska hjälpa dig, Kenta, rök inte Staff alltså. Ja, men för fan inte de ska väl inte säga till mig när jag ska sluta röka shit, va? Det var ju världens sammansvärjning alltså, 3-4 man alltså. Din polarkrets som rusade på mig och ställde mig mot väggen och sa, sluta rök Staff, Kenta, du blir dålig Anna. Det var för fan inte de att göra. Får jag säga en sak? Får jag säga en sak? Varför att du och jag slutar bli polare, va? Håll käften, Tony. Håll käften. Fortsätta. Får jag snacka nu? Kom ihåg, vi säger så här, i höstas, somras, alltså förra sommaren, va? Ja. Då var Tompa, vi har alltid bra polare, va? De ser hur mycket du har förändrats, alltså, va? Till och med på det där, bara för att du kanske var just påtänd vid någon tillfällen, alltså, va? Eller vad fan men jag som tycker här. det är löjligt. De ville hjälpa dig, fattar du inte? Ja, men det ska de skita i helt enkelt. För det har inte de att göra, va? Nej, visst, men de ville göra det i alla fall. De kan hålla sig på sin jävla fyran och klubb för sig själv, alltså. För jag tycker de är barnsliga, alltså, som håller på så. Både Tompa, Plutten och hela jävla tajet, alltså. Det är bara massa jävla barnrum för hela gänget, alltså. Eller hur? Ja, klart. Du måste erkänna själv. Ja, men jag skiter i dem faktiskt. Ja, för du har insett det nu, ja, att det är bara jävla massa skit. Jag skiter. Du var ju polare förut, va? Det var väl du också, va? Ja, visst. Men jag insåg det. Jag insåg det. Ja. Men du insåg det för sent. För sent? Vadå för sent? För sent. Vadå för sent? Hade du insett det med mig samtidigt ungefär, då har vi varit polare fortfarande. Men alltså, om vi ska vara polare, alltså, då får du fan lägga av alltså. Vadå lägga av? Va? Lägga av och bara, för att Eva, va? Hon kan fan med, varför kan inte hon vara ute på kvällarna och vara med dig alltså? Precis som vilken annan jävla brud alltså. Ja, men fast det är hon vill bara sitta inne i sin jävla kåk där uppe alltså, som en jävla medborgare. Det är bara som du tror. Ja, men vad fan, det är klart du tror eftersom du säger det. Ja visst,
Eftersom jag aldrig sett Eva ute när du har varit med dina polare. Jag har aldrig sett Eva varit med alltså. Nej, det är det du inte har gjort alltså. För eftersom inte vi har på. Du vet inte vad vi har gjort alltså. Ja, men jag har ju hört till exempel när du skulle följa med på den här skivan alltså. Och de ville inte, grabbarna ville inte att du skulle följa med va. Men Eva följde med ändå. Vad var det för grej? Ja, vad var det för grej? Vi säger till exempel så här. Vad var det för grej? Det var en grej. Ja, det var en jävla taskig grej. Det spelar... Visst fan var det? Men ändå alltså så fastnade du ändå, Stoffe. Du har torskat på både Eva och hennes föräldrar och hela hennes jävla släkt. Det är bara som du tror. Nej, men jag vet. Varför inte du hitta en brud som du gillar? Hitta en brud som jag gillar, det är inte det. Man kan hitta en brud som man gillar, men man ska inte torska på familjen alltså. Har jag gjort det då? Visst fan har du hur på sätt då? Ja, men du har gjort det. Ja, men tala om sätt då. Ja, men det jag inte kan va, men du har gjort det, Stoffe. Snacka inte för mycket. Nej, men jag snackar inte mycket, jag vet. Det är det du inte jag gör. Jag vet vad jag har hört, alltså, men jag vill inte göra för det sårar jag dig va. Det vill inte jag göra. Det du har hört? Vad fan har du hört då? Ja, men det är det jag inte vill säga. Och jag säga. säger så här. Okej, jag skiter mer eller mindre i er alltså. Va? Men det, vad fan spelar det för? Ja, det är typiskt. Då har du torsk. Det är också en grej som där torsk. Torska? Det är ingen jävla torsk alltså. Jag skiter mer i er alltså. Då har du blivit en Svensson alltså. För att säga så, okej, om jag hänger ihop med Eva och vi gör det vi vill. Sen emellanåt är jag ihop med polarna alltså. Och gör vad jag vill alltså. Men alltså när du är 17 bast, inte fan ska du gå och torska alltså. När du är 17 bast, då har ju för fan nyss börjat leva. Slår några bostad åt mig, då ringde hon till barnavårdsnämnden och hörde med dem. Och några bostäder. Då fick de reda på att jag var ensam i stan. Och de har en massa papper på mig för massa P19 och sånt där. Men inte för några allvarliga saker. Jag slog upp och talade med dem. Då satte de in på Högbergshemmet. Söder. Och jag sa, där vill inte jag bo. För först skulle man in klockan 10 på kvällarna. Sen var det bara en massa kokfarare och sånt där som bodde där. Det var för det. Och så jag tog bara mina väskor en dag från Högbergshem och gick därifrån. Och då sa de det, att är det inte så att du bor här, då ska jag sätta in dig på fängelset till jul. Det sket jag tog. Och så var jag ute i 14 dagar, 3 veckor. Och på vintern, så det är rätt svårt att sova. Så då var jag tvungen att hem till min mormor i Johanneshov. Gick jag hem till henne och så bodde jag där en vecka. Så ringde jag ner till morsan och skulle jag få komma ner. Och det var julas där. Och då kom jag ner till morsan i Göteborg. Så började jag jobba. Så jobbade jag som diskare på restaurang över hela julen, nyårsafton och sånt där. En månads tid bara för att hon skulle vara tyst helt enkelt. Det fanns inga andra jobb. Och det var så var hon ihop med en kille. Han bodde också hemma där och det var så mycket gagg och bråk jämt. Så. En dag när jag var på jobbet utan några pengar så sa jag till henne, okej, gå hem nu och sätta på potatisen och så sluta. Så gick jag ut och utanför träffade jag en kompis som jag känt sedan 3 år tillbaka från Kristinehamn, de bodde förut. Och han slog till England och jag hade några 100 så hade jag pass och så okej, jag följer med. Så gick jag hämta tandborsten och byxor och en tröja. Så åkte vi till England, men vi drack rätt friskt över. Så vi drack upp alla pengar nästan. Så vi kom inte in i England. Fick bara 6 timmar, sen satt de nästa båt tillbaks. Sen kom jag upp till Stockholm, det var ju med julas. Sen har jag inte haft någonstans att bo, ingenting. Sen har jag gått här och dragit hela tiden. Man har tjänat pengar på det innan. Man har sålt lite shit och sånt där. Bara för att få pengar. Och det är... Bomma får man göra också till brudar. Man bor hemma hos brudarna. Man får ju säga. Man får ju säga att man tycker hon är så jävla bra så man får bo hemma hos dem en vecka, 14 dagar. Sen går man därifrån. Så har man dem på halsen ett tag. Man får aldrig någon grepp över vad man gör egentligen när man går så här som jag. För att jag vet aldrig var jag ska bo på kvällen. Jag vet inte om man får bo hos kanske Kent eller får bo hos någon annan kompis eller vem som helst. Jag vet inte. Ibland kanske inte får någonstans alltså. Men jag märker på mig själv, jag är jävligt omedveten om det i alla fall. För jag har kommit alla 12-1 så jag har ingen aning var jag ska bo ensam. Alltså. Så man har fått ligga så i portar och sånt där många gånger också. Men jag tycker inte jag kan fortsätta så här kan jag aldrig göra.
skit jag är. Fan, vad är det mer? Ja, vadå? Här kan vi inte gå hela jävla natten. Ja, vad fan ska du... Vi måste ju leta efter någonstans att ligga. Ja, du kan ju få kvart vad fan du vill. Jag drar iväg i alla fall. Ja, men ska du bara gå då för fan? Vadå gå? Alltså, ja, gå. Är det polat? Snacka inte. Du vet hur det blir på sista tiden, va? Ja, men det är vi har blivit mindre och mindre på med varandra. Så. Ja, men fortsätt klart, gå då. Visst fan kan jag det. Ja, du kan ju få kvartar ja, inne. men fortsätt då för fan. Vad fan gå? Gnäll inte, ta din gamla cigarett och cykla till Bahamas för fan alltså. Och käften. Det passar du alltså. Vadå då? Visst fan passar du Bahamas om du beter dig som du gör. Vad fan har Bahamas med det här att göra? Jo, men det är dit du ska ju. Det passar ju Bahamas då. Jag sticker in i min... Men du kan ju dra iväg alltså. Käften, eller hur? Så fattar Visst fan kan du dra iväg alltså. Snacka inte, då kan du få komma igen där du ska. Vadå då? Vadå komma igen? Ja, det är bara komma igen. Vadå komma igen? Ja, men gå in och kvarta i din jävla port hem du ska. Så kan du dra iväg till mig igen. Nej, men stick dit in om du inte vill följa med. Ja, men dra då. Ja, men dra. Du skulle falla in i porten då. Det kunde du sagt på en gång, släppte du snacka. Ja, men gå då. Vi syns. Det gör vi nog inte. Men gå i alla fall. Så, hoppa in i din gamla port. Gå då. Gå då för fan. Jävla fitta.